Your soul shall be mine! Tror vi håller bara skojen och creepen. Nu är kurvan inne i Lothar, men jag vet inte om det är good enough. För att han har en jättestark kurva i Dragon Priest. Okej, inget ett dropp. Det hjälper ju oss något otroligt mycket. Ska vi coina Imp-gangen här? Jag tror vi bara spelar creepen. Sen håller. Imp-gang it is. Så vi kan få ut Sirgiant här rätt enkelt. Vi kan dessutom spela en Peddler. Han är en tur ifrån Lightbomb, va? Nu så där. Hallå eller? Spelar vi Lothar nästa tur? Låser ut en lightbomb. Hehehe. Gud vad vidrigt. Holy Nova, you say. Okej. Sure thing. Är det här ändå Lothar? Vet du fan. Ja, jag tror det är en peddler här. Och ägget. Jag gillar pion. Spelar vi Lothar pion nästa tur. Han kan ju... Shadow Death är ju inte jätte... Han har lightbomb. Okej. Okay. Well, that sucks. Okej, vi har det här inne i boom i alla fall. Han har ju Kilmo nu antagligen. Men då spelar han ingen mer och då dör hans egen drake, så det är fine. Då kan vi trada båda och spela boom. Han har spelat en lightbomb redan. Åh gud. Please, Dragon Priest, what the shit. Okej. Fine. Okej, bro. Whatever you say. Whatever you say, man. Jag sätter inte an på en till lightbomb i de översta 9-korten. Det gör jag inte. Har han en till lightbomb så... fuck me. Well, då är vi körda. Men jag letar nog efter den. Han har den. Nej. Nej, okej, tack. Jävlar, på att flippa sket, alltså. Men tomben är ju fine, liksom. Tror vi har... ska kolla Implosion. Ja, meh. Oj. Okej, nu kan vi börja pusha. Han är fortfarande på fucking 30. Det är fan helt sjukt. Jag tror inte jag vill spela in abusen när ni håller någon här. Det känns dumt. Okej. Stora gubbar är fine för vi har dubbel PO här. Det gör oss ingenting. Implosion till gör ju inte så jättemycket, men... Hot. Tror vi håller den för DPC eller någonting. Ja, vi har nog abusive...
Yeah. Se vart den hamnar. Oj. Titta. Så Holy Nova är ju rätt tråkig, men vad fan. Bloodborne var ändå dött till Holy Nova, så att det är liksom inget vi kan göra åt det. Map, ah, dra det inte. No. Not do it, man. Please. Nej, okej. Det är fine. Oh. Okej. Vad helvete var Pius? Vänta, hur mycket är det här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 18, 19, 20. Vi är ett off. Really? Jag tror bara vi går face här. Så jag menar, han, visst han har en välensad gubbe, men han har ju ingen AOE. Det hade han ju spelat, liksom. Okej, vi ugglar. Så vi vann. Right? Vi har 12 burst i handen. Haha! Easy game. Ah, wow. Det var första rundan. Nice! Jag har glömt uppdatera rundestatsen också. 2-1 nu till oss. Vi vann.